Vet du, idag va, på jobbet så var det en fotograf där och kolla. För de ska göra sådana broschyr va, med bilder över alla avdelningarna. Betta, parfymavdelningen ska få mitt uppslaget. Mm. Får du vara med då? Ja, klart va. Vad trodde du? Nej, alltså nästa vecka va, så kommer det lite fotograf och ska ta bilder av mig. Åh, oh, mitt uppslaget. Wow. Du, den där tajtonen. Har du den? Fick inte jag det? Jo, du fick den, men jag tänkte jag skulle träna lite grann vet du, inför fotograferingen. Ja, den är din. Vad var den där för? Ja, men var är den då? Den hänger på dörren. Bästa påshållare jag haft. Ställ påsen i vasken så länge. Nej, vi glömmer det va? Annars då? Hur ser rätt sliten ut, Bettan? Ja, säg inget, Ina. Jag har inte haft en lugn sekund. Det är Knut. Mammas Knut alltså. Han har inte mått särskilt bra på sistone. Knut? Inte visste jag att din mamma kan få mig. Hon är så himla orolig för hon kanske måste ha ihjäl honom. Ha ihjäl honom? Men så kan man väl inte göra? Ja. Eller? I alla fall så gick jag till veterinären för att ta reda på vad det var för fel på honom. Veterinären, ja. Mops, eller? Du var tvungen att behålla honom. Diagnosen kommer senare med bud så att inte Rolf får syn på den. Ja, varför då? Ja, får han reda på att jag har lagt ut 500 spänn på den byrackan, då flyger han i luften. 500? Du kostade 500 spänn för att kolla på en liten hund. Det är inte klokt. Häromdagen var med Rolf och släkaren, det kostar bara en hundring. Nej, men hej flickor! Hur mår mitt lilla hjärta då? Får inte jag en puss? Va? Kan man till dig, Nisse? Men jag har jobbat nere i klakorna hela dagen. Ja, där har vi ännu en anledning, va? Nej, gott folk. Tillbaks till verkligheten. Jag ska kila upp och värma på raviolin. Ja, det kan hon väl inte misslyckas med? Det kan hon visst. Ja. Vänta, jag följer med. Jag ska ändå hämta tvätten. Rolf? Passar du soppan så att den inte kokar över så kommer jag snart. Visst. Har du rollt en riktig kalaspudding du har där? Jo, men. Nej, ska vi gå ner och slå omkull några käglor? Öva in strajkarna lite grann. Så. Nej, du, jag känner inte för det kväll, ser du. Nej, jag har inte sagt något tidigare, Nisse, men det är faktiskt så att jag inte känt mig riktigt bra på sista tiden. Jag vet inte, jag var hos doktorn häromdagen. En oerhört duktig doktor var det, läkare var han, och massa såna här diplom på väggarna och han gjorde faktiskt en total undersökning på mig från topp och ända ner till tå, förstår du? Hela dagen då? Ja, gjorde det. Du har smärtor också och du har väldigt ont. Nej, jag har inte ont någonstans. Det är mer att jag känner mig lite trött och lite hängig. Kom in! Det är väl helt enkelt så att jag har inte lust att göra någonting ikväll. Vad är det? Elisabeth Mjunstedt bor hon här. Ja, men det är klart hon bor här. Jag har ett brev från doktor... Vad det kan jag... Jag har fått stränga order om att inte ge det till någon annan än fru Mjunstedt personligen. Ja, nu är det att det är jag som är Rolf Mjunstedt. Är du med där? Ja, men tror du jag är någon jävla spågumma, eller? Nej, ja. Ja, du Nisse. Ska vi se. Det är nästan som man önskar sig någon liten krämpa så du, så man kunde få sig ett par veckor i bingen. Nu är du tyst. Då ska vi se. Fru Mjunstedt, enligt er önskan att jag skickar diagnosen med bud istället för med post för att er man inte skulle se den. Jag är rädd att det är dåliga nyheter. Er kära vän lider av arteriell monokromi. Det är en mycket sällsynt sjukdom som i normala fall endast drabbar afghaner. Sjukdomens första synliga symptom är glupsk aptit och aggressivitet. Ja, det har man redan märkt. Tungan får en något blåaktig ton. Detta följs av håravfall och stark frossa. Han kommer troligen att vilja ligga vid spisen hela tiden. Jag skickar senare en burk smärtstillande tabletter. Ge honom en om dagen i en skål med varm mjölk. Var kärleksfull. Gör det så bekvämt för honom som möjligt. Med lite tur
kan han leva så länge som 6 månader. Nisse. Jaha, det var det. 6 månader. Hej då. Adjus. Goodbye. Adjus. Lugna ner dig. De kan ha fel. Läkare kan ha fel. Det har hänt förut det där. Ja, visst. Tänk positivt. Jag menar, en kompis till mig, han skulle leva 5 månader. Men den läkaren, han var ju helt ute och cykla i badkaret. Vad hände då? Jo, han levde i 8 månader. Men det är väl ingen skillnad, Nisse. Nisse, inte ett ljud till Bettan om det här. Nej. Alltså, de fixar inte sånt, du. Nej. De går under och de får reda på sånt här. Ja. Men vad händer om ett halvår då, till exempel? Hon kommer ju märka att du inte kommer hem om kvällarna. Så skulle sluta på detta viset, Nisse. Jag menar, jag som inte har funnit smaka på livet ännu. Vad ska jag säga dig, Nisse? Ända sedan den dagen jag föddes så har mitt liv varit en enda lång kamp. Jag fick börja dela ut tidningar innan jag kunde gå. På kvällarna under min skoltid och på nätterna fick jag jobba skiftarbete. Jobba över i korvkiosken för att livnära mina gamla föräldrar. Och nu när jag äntligen ser ett ljus vid horisonten. När det stora genombrottet äntligen står för dörren. Då ska man gå och dö! Här ska jag ligga lite. En blå tunga och flintskalle och en liten skål med mjölk och lite piller i. Men herregud, varför? Och så Betta. Lilla Betta. Den också och blir ensam, längsam, längsam på denna vår jord i livet. Alldeles ensam. Nisse, jag har inte skrivit testament. Måste man inte göra det? Ja, men, jo, det är livsviktigt. Ja. Du, Nisse, jag ska inte glömma dig i testamentet. Du ska ha mina bowlingskor. Det är perfekt, jag hade tänkt köpa nya. Det kunde inte kommit lägre. Jag, Rolf Allan Mjunstedt, efterlämnar alla mina världsliga ting till min älskade hustru Elisabeth Mjunstedt. Hon får min... Ni ser. Jag har inga, jag äger inga världsliga ting. Jag har inte ett enda rött öre, Nisse. Stackars Betta, hur ska hon klara sig nu då? Du kan sälja din kropp, vet du, till vetenskapen. Va? Till vetenskapen? Jo, visst. Ja, men de vill ha din... Nej. Men du kan göra som en kompis till mig, vet du. Han hade fått sina hicka, va? Ja, det höll på i flera veckor. Då gick han till en kvällstidning med det. Då gjorde de ett reportage om detta. Han fick 20 000. 20 000 för lite hicka? Ja, men herre, då måste jag ju kunna få 100 000 för min industriella astronomi. Ja, visst. Och det är skattefritt. Nej, alltså, för det är ju saker som verkligen folk är intresserade av och vill läsa om. Ja, ni ser. Jag ser rubrikerna. Rolf Allan Mjunstedt, profil vid Göteborgs spårvägar, tillika kassör i sällskapet Mastuggabröderna, har nu endast 6 månader kvar att leva. Det är jättebra, fast inte bra. Nej, för långt. Alltså, mera kort. Mjunstedt spårar ur. Nu har du, nej just det, vet du varför du inte har någonting? Därför att det kommer med en jävla massa publikationer hela tiden. Ja. Jo, det är en typ där ute som jag bara inte kan bli av med. Ja, vadå för typ? Han är helt pantad och han har någon dum story och han vägrar att gå innan han får träffa dig. Kristina, ring polisen. Vänta lite nu, Janne. Vi har ju ingen bra headline, killen kanske har någonting. Ja, ge honom 10 sekunder då. Jaha, herr Mjunstedt. Varsågod och stig på då. Tack.
Ja. Vi har lite bråttom här så du får skynda på lite grann. Ja, mitt herrskap. Det här kommer förmodligen som en hemsk chock för er. Den mannen ni ser framför er har endast 6 månader kvar i detta jordeliv. Ja. Va? Och? Ja, men det är ju det. Alltså, jag ska dö om 6 månader. Och det kan ni väl skriva i er tidning? Ja, men jag känner massa vanliga människor som älskar att läsa om sånt. Tro mig, jag har träffat dem flera stycken. Tack så hemskt mycket, men nu måste vi fortsätta arbeta, förstår du? Nej, men ni måste ta in det. Det är inte jag som ska ha pengarna själv. Det är min fru som ska ha pengarna. Men tänk om 6 månader är jag inte finns. Vad ska hon leva på då annars? Hemskt ledsen, men det är ingenting vi kan publicera, förstår du? Hej på dig, hej på dig. Vänta lite nu, Janne. Det här är kanske precis vad vi har letat efter. Vadå? Känslomässiga vinkeln. Dödsdömd man tänker inte på sig själv, bara på sin fru. Vi kan ju smälla upp det här varenda vecka i 6 månader och hela svenska folket kommer sitta som gamar och vänta på att han ska trilla upp in. Ha? Kolla vilka bilder. Ha? Titta, titta på ansiktet. Ha? Sicken ynklighet! Ryss, du är säker på att du bara har 6 månader kvar? Ja, just det, det är väl ingenting man skulle sitta och ljuga om, eller hur? Aldrig i livet. Nej, just det. Det skulle väl vara det sista man skulle göra här, så. Du förstår det här, att om vi publicerar det här och du inte dör på utsatt tid så kommer vi bli offentligt avrättade och du kommer, ja, få minst 20 år för bedrägeri, du förstår det? Ja, nej, jag skulle aldrig skoja om döden, eller? Men jag har det ju här, det står, titta, läs. Det här är helt perfekt. Ha, när tungan blir blå så gör vi ett mittuppslag i 4-färgstryck. Fy fan. Kristina, ta och stoppa pressarna. Vi har en ny första sida här. Så. Ja, doktor Jönstedt, vad trevligt, vad roligt, vad skojigt. Hej. Ja, eller ja, det är ju som det är med det. Ja. Nej, men som jag ser det så kommer du bli vår nästa lillbabs. Ha. Gratulerar. Tackar. Ja, blåsa på det bara. Du lär ju inte hinna dö i cancer, eller hur? Rolf? Rolf! Vad är det? Vad är det för trams? Ett halvår kvar att leva. Var har du fått de dumheterna från? Jag tror det är lika bra du sätter den i Bettan. Det värsta är att det är inga dumheter, Bettan, utan det är den otäcka sanningen. Den är din livskamrat sedan många år kommer att ryckas ifrån dig i förtid. Därför sålde jag mitt öde till tidningen. För att du skulle kunna få någonting att leva på ålderns höst. Idag finns det 60 000. Men det är väl inget att skratta åt? Blå tunga och håravfall, fat med varmjölk. Ja! Har du blivit galen? Skyll dig själv! Sitt där, gammal fyr, ensam och övergiven med alla räkningar! Rolf, du är inte mer döende än ogräset i blomlådan. Den här diagnosen kommer från doktor Malmros, veterinären. Det gäller ju mammas hund, Knut. Alltså, nu ska du bara ta det väldigt lugnt och... Va? Du ska inte dö. Inte av arteriell monokroni i alla fall. Det kan man bara få av att nosa på lyktstolpar. Bettan! Jag ska inte dö. Jag är återuppväckt. Jag har fått ett nytt liv. Jag är född på nytt. Halleluja! Bettan! Ja må jag leva i Bettan, det här måste vi fira. Vi ska gå på varenda kineskrog i hela stan. Bettan, pengar har vi hur mycket som helst. Vi sätter sprätt på alla 60 000 ikväll, Bettan. Jag ska leva, jag ska dansa, jag ska hoppa, jag ska leva.
ettan. Jag ska inte dö. Men då, då är det luren drejeri. Ettan, jag är bedragare. Ettan, de kommer att ta livet av mig, minst. Men tidningen, de kommer att ta in mig på vatten och öl resten av mitt liv. Rolf! Jag kommer att bli känd som spårvagnsprofilen, Bettan. Rolf! Rolf, vad är rikskändisen? Kan man få en liten av... Roffe, du säger någonting, du. Säg någonting. Säg ja. Du, säg. Nej. Du får inte säga. Han skulle få ett halvår. Han fick ett halvår. Aldrig mer. Hur kommer den här lilla mössan att pryda hans lilla huvud? Och aldrig mer kommer den lilla strumpan och värma hans lilla fot. Och aldrig mer kommer de här små... Nisse, sluta med det där och hjälp till här så vi får liv i honom. Bettan, jag förstår att det ska vara svårt för dig att inse, men du måste försöka förstå. Du måste släppa taget. Släpp taget! Livet måste gå vidare, Bettan. Du måste... Han har det säkert bra där han... Det var han nu är någonstans, men du måste... Bettan, du ska veta att du kan lita på mig. Vad som än händer sig där! Är du med dig? Ser du som om du har sett ett spöke? Du är inte död. Ja, men det är klart jag inte är död, pappskalle. Ja, men det var ju fel alltsammans. Då ska inte du. För aldrig någonsin. Inte inom närmaste halvåret i alla fall. Om inte de får tag i mig innan dess förstås. Det är den där läkaren som strular till alltsammans. Aj! Men det är inget fel på mig. Va? Var ju hunden som hade intelligent mammografi. men fattar du inte vad vi frågar om? Nej, men om nu när jag inte ska dö så kommer ju tidningen att mörda ihjäl mig. Rolf, det finns bara en sak att göra. Gå dit, säg precis som det är och så lämna tillbaka pengarna. Pengarna? Du tror väl inte de är intresserade av pengar? Vovo! Ja, men alltså, detta är en riksangelägenhet. De kommer att bli befänna offentligt halshuggna. Hela gänget sa dem. Ja. Vad ska de skriva i nästa dikt nu då? Det vet jag. Känns spårvagnsförare överlever sällsynt hundsjukdom. Och fortsätter gläfsa på passagerarna. Alltså, håll plabben på er nu! Jag måste tänka ut något snabbt innan de får tag i mig. Rolf, tänk inte. Och du, akta att inte jag säljer dig till tidningen, du. Ja, Sofie, aktuellt. Jag måste tänka ut något. Vad som helst, Nisse, är bättre än att sitta resten av livet i fängelse. Jag måste tänka ut något, Nisse. Nisse? Jag har din Nisse. Jag har din Nisse. Alltså, tänk dig nu att en läkare läser den här artikeln. Ja. En känd läkare. Ja. Då menar jag alltså en verklig expert. Ja, ja, ja. Den enda människan som är expert på just pornografisk astrologi. Ja, ja. Och han bara kastar sig i flygplan, åker hit, botar mig. Ja, men då skulle de väl få från teg på tidningen. Ja, men var ska du hitta en sån läkare? Och du har ju inte ens artistisk homofobi. Kosmopolitisk artulilär heter det. Men det är ju ingen riktig läkare jag ska ha. Det är ju någon som härmar en läkare. Alltså någon duktig skådis som bara kan lura dem och tro att han kan bota mig. Nils Gustav Bertil Lind. Skulle inte du kunna bli en framstående läkare? Ja,
Tänk på basilerna, jag är steril. Ja, varsågoda och sitt då. Redaktören kommer alldeles snart. Varsågod. Nej, rör mig inte, jag är kastrerad. Steriliserad. Men kan du sluta någon gång? Kan du inte ta någonting på allvar? Jag menar, genomskådan och dig så åker ju jag dit. Tjenare, Rolf. Hej! Hallå. Hur lever livet? Va? Så. Skoja lite med dig bara. Hörru du, din story säljer bra. Säljer bättre än Lillbabs. Vänta bara till fortsättningen kommer då. Ja, det var väl därför vi kom hit nu. Det blir nog ingen fortsättning då. Ja, det är klart att det blir en fortsättning. Ska jag ha många artiklar på dig innan vi gräver ner dig, ser du? Väl det att jag kommer förmodligen inte dö om ett halvår. Vad fan är det du säger? Men alltså, jag måste presentera doktor... Salgren här, chefredaktör Lodin. Ja, hej. Jag är steril. Sluta har jag sagt. Alltså, doktor Salgren här, han har råkat få syn på den här artikeln. Läser den, kastar sig i ett flygplan, åker över halva jorden. Och han är alltså den enda som är expert på industriell mammografi. Och kommer hit för att, ja, för att bota mig. Och ja, så det var väl, ja, det var checken tillbaka då, 60 000 kronor sådär, så ja, då ska vi gå hem och operera. Hej! Hallå, vänta, stopp ett tag, kom. Ja, kom bara. Var något mer? Var det något mer? Alltså, det är en jävla tur att inte du jobbar på min redaktion, det ska du ha klart för dig alltså. Alltså, doktor Salgren läser artikeln, flyger över halva jordklotet för att rädda livet på dig. Och du ser det inte ens. Alltså, vilken fruktansvärt bra uppföljning på förra artikeln. Alltså, Göteborgsbladet räddar livet på spårvägsmannen. Vi gör en grej på doktorn här. Det går inte. Jag ser hela uppslaget framför mig här, förstår du, med färgbilder och allt. Färgbilder har han, han går inte in på bilden. En färgbild, extra bilagor och sånt där. Det blir fyst. Nu Roffe, nu får du hålla dig lite åt sidan här, så får vi se. Doktor Salgren här, vad trevligt, vad roligt, vad skojigt. Hörde du, var får man en sån här utbildning då? Den får man på Hagareal. Mm. Jaha, nu tänkte jag på din medicinska utbildning här. Ja, den är i Oxford. Mm. England, ja. Ja, England, precis. Jag tog färjan över där. Mm. Sen var det... Vadå färjan? Ja, visst, tog det var underhåll med Silvia Rethammar med sambaorkester i baren där. Fick man en biljett på en gratis drink. Jag tog en litet paraply i sån här färglasaker. Jag tycker om dig. Vill alltid vara nära dig. Doktor Salgren. Var någonstans exakt har ni er praktik? Ja, nu har ju inte jag praktik. Jag har en fast arbete. Herr Salgren. Eller vad det är ni nu egentligen heter. Alltså jag tror inte ett dugg på det här. Det är ren jävla bluff alltså. Och inte nog med att du försöker lura mig och publicera den här skiten. Du är ju stackars Mjunstedt här, falska förhoppningar om att bli frisk, eller hur? Tro icke att du kommer undan med det här. Kristina, kan du ta och rigga upp kriminalpolisen åt mig här? Nej, men jag vill inte hamna på krim... Säg sluta nu! Okej då. Om det är någon som är riktigt skurk här så är det väl jag då. Men sätt dig ner. Sätt dig du också, Nisse. Nej, jag är steril. Men sluta! Alltså, det här är en lång historia. Han började häromdagen när jag var hos doktorn. Då träffade han min fru. För hon har en svärmor som är min. Eller hon har en knut. Eller jag, alltså... Den knuten heter hund. Eller han...